tänkte börja med att fan, vi ska vara stolta över Sverige, att Sverige är världens bästa land. Men ikväll jag skiter i vilket jävla pissland alltså. Det bara regnar, alltså Gud bara pissar ner på oss. Bara, här har ni, ja. Ni tror att ni är världens bästa länder, va? Här har ni. Och vi bara, ja, det här är det minsta vi kan ta efter FRA-lagen, eller hur? Va, våra regering knullar oss i röven och vi bara, ja, regn på det är ingenting, eller hur? Vi står på alla fyra, va? Och Fredrik Reinfeldt bara, åh ja. Och vi bara, det kanske ska vara så här. Det kanske ska vara så här med FRA. Fredrik Reinfeldt, jag gillar honom, jag älskar Fredrik Reinfeldt. För han håller vad han säger, eller hur? Alltså alliansen, vi valde ju dem, eller hur? Vi valde ju dem, och nu står vi här med alliansen, och vad hände? Som vanligt, som alltid, alla svenskar, när vi får det vi vill ha, vad händer då? Nej men vad fan? Nej, men varför ska ni hålla era vallöften, va? Det gjorde aldrig sossarna. Men vad fan?